du är ju grym på Guitar Hero. Hur har du blivit så bra på detta spel? Jag har tränat hemma och så. Är det speciellt gitarren eller är det, liksom är det Band Hero? Är det liksom andra instrument också? Ja, det är andra instrument också. Spelar du gitarr på riktigt? Nej. Nej, det är kung alltså. Kung för idag. Absolut.